Hej och välkomna till det andra avsnittet i en introduktion till Scratch. Den här gången så kommer vi att jobba med att få en katt att röra på sig. Och när ni har loggat in på ert Scratch-konto så kan ni trycka på skapa här uppe till vänster. Då kommer ni komma in i den här skärmen som är till för att göra saker med Scratch. Och vi kan se att vi har en katt här till att börja med. Och den kan man trycka på och dra runt så här. Och nu kommer jag vilja få den här katten att gå och röra på sig. Och då finns det en gäng olika saker man kan göra med katten. Som finns indelat i olika kategorier här uppe i toppen i mitten. Och det vi är ute efter finns under rörelse. Och det är det här blocket. Och då trycker man på det och drar in det här till den grå ytan. Och sen när man trycker på det här blocket här inne så rör katten på sig. Och vi kan få den att röra sig olika mycket genom att ändra på den här siffran 10. Vi kan till exempel skriva in en större siffra. Och då kommer katten röra sig mer åt höger. Eller så kan vi skriva in en negativ siffra, till exempel minus 10. Och då kommer katten röra sig åt vänster istället. Och den där siffran kan man leka runt med lite grann. Men nu vill jag att katten ska röra på sig när jag trycker på den här gröna flaggan här uppe. Så istället för att bara lägga in ett block där så kommer jag gå över till kategorin händelser. Och dra in ett när den gröna flaggan trycks på block. Och då ser man att den klipper ihop med det här blocket när man drar den ditåt. Så släpper vi så att den klipper ihop där med den. Och sen när vi trycker på den gröna flaggan så ser vi att katten också rör på sig. Och det finns flera sorters rörelser man kan lägga på katten. Till exempel så kan man få den att rotera medurs. Och moturs.